Okej, är du med? Vi ska börja kolla på varandra. Och sen ska vi starta inspelningen när vi kollar på varandra. Förstår du? Så vi kollar på varandra och så startar vi inspelningen. Och så kollar vi på den. Är du med? Är du redo? Är du taggad? Ja! Är du taggad? Nej! Nej, okej, vi skiter i det då. Okej, vi går upp igen. Yes, ja men... Okej, men nej, gå upp! Okej, nu kör vi. Hej och välkomna till... Ett avsnitt på Arion! Arion! Och här är Lidos. Fru, Seven Ninja. Vi skulle inte gå upp än, så att vi skulle stanna här nere och göra ett jättesnyggt intro. Du vill gå ner där med mig. Jag får ner på hoppa ner hålet. Okej, men ja. Hej Linus, Linus är med på en video. Okej, varför skulle du stå här nere för? Det var äckligt. Vänta, jag måste gå upp härifrån. Du kommer äta upp mig här nere. Aj, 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 Cookie Monster! Take it easy, man! Så. Fyll igen hålet efter det. Jag trillar ner och dö. Okej, vi tänkte att det här skulle bli en liten uppdateringsvideo på vad som har hänt på Arion. För väldigt mycket har hänt och... Ja, ni som såg på förra avsnittet del 2 av Arion så var vi nere i en gruva och allting bara stannade där. Och det finns en anledning till det. Det var meningen att det skulle komma två delar till. Men eftersom det händer så mycket så snabbt på servern just nu så tänkte jag att vi gör en lite uppdateringsvideo om vad som hänt. Och jag skiter att släppa ut de två andra delarna eftersom det finns ingen idé. Eftersom jag livestreamar så mycket här så hinner folk se allting vi gör ändå sen. Och då finns det ingen mening att kolla på videorna eftersom det inte vet något att se som de inte redan har sett.com. Så helt enkelt en uppdateringsvideo. Vi börjar med vad Linus har gjort. Linus har... han har gjort... Börjar med att bygga upp en skylt här. Jättefin skylt. Fortune 3. Bäst användning vid diamant. Bra, det har Linus gjort. Det är den enda han har gjort. Jo. Och han har gjort en liten sak till. Som finns här borta. Bakom berget här. Det är inte allt för mycket egentligen. Du har ju typ gjort en liten farm eller så. Alltså. Det... Ja. Den här borta. Den är precis här. Han har gjort rätt mycket ändå. Det ser faktiskt riktigt bra ut. Tack. Skriv i kommentarerna vad ni tycker om Linus lilla murbygge. Han håller på alltså, bygger det runt hela den här kanten här. Och jag måste säga att jag tycker det ser väldigt bra ut faktiskt, Linus. Jag vill tacka min farmor och min mamma. Ja, ta tacktal här nu. Vänta, jag måste ha en blomma. Fixa en blomma så får du ta ditt tacktal här. Jag har till och med så här inspelningsmode här nu så det går så mjukt och lugnt. Och, ja, ta en bok nästa. Okej, okay, blomma. Okej, okay, börja tacktalet nu. Vad är det? Nej, du får inte klara dig naken. Jag vill tacka min farmor, min mor, för att de har hjälpt mig i den här resan. De har givit mig inspiration genom hela livet. Sen vill jag också tacka Martin, Steakshot Gaming, för att ha skapat mig material som har gett mig möjligheten att bygga det här underverket. Nej, det var så lite. Det var kul att kunna hjälpa dig. Verkligen. Inte. Tack. Nu går vi vidare till nästa grej du har gjort. Bara skit i ditt tacktal bara. Vem bryr sig? Man bara, okej, nu ska vi gå ner ett hål. Nu går vi ner ett hål och visar vad Linus har byggt. Vad du har gjort. Vad du har förstört. Skulle jag vilja säga. Vad du har förstört här nere. Följer du med ner i hålet? Jag grädde ner mig själv. Nej, men kom. Jag kommer. Kom, Linus. Vi ser ner där du var. Jag gömmer mig så länge medan... Okej, jag kan visa. Vi... Slänger du potatis på mig? Okej, hur som helst. Vi har hittat en dubbelspaner. Jag tror inte ni... Slänger blommor också? Jag tror inte ni hann se det i min... slår du mig också? Jag tror inte ni hann se det i min förra vid... Det blir fint med stress där. Jag tror inte ni hann se det i min förra video att vi hittade en dubbelspaner. Slå! Jag försöker bygga tillbaks den. Ja, ni såg nog inte i min förra video att på del 2 alltså att vi hittade en dubbelspaner. Jag tror inte jag hann filma in att vi fick med det. Men jag har inte så koll på det. Men nu vet ni det. Vi hittade en dubbelspaner och Linus har fått trassla med att göra i ordning den här. Och det är dubbla spindelspaners också. Så det blev väldigt svårt med hur de skulle komma ner hit. Och hur de tar fallet. Eftersom de här idioterna klättrar ju. Det var jag som fick på Skype. Så du behöver inte tabba ur videon och kolla vad det var. Ta det lugnt. Det var jag som fick Skype. Ja. Men. Bra gjort det, Linus. Det funkar i alla fall. Och, men du var inte klar riktigt än, va? Nej, inte riktigt. Jag måste ha fallet. Du måste göra så att de får ta fall damage också. Så vi bara kan slå ett slag. Ja. Just nu får vi typ springa med världens bästa
Diamond svärd för att få ihjäl dem. Det blir lättast så. Det blir väl bättre då. Så, ja. Nu har vi visat lite vad du har gjort. Vi drar till min grej jag har gjort då. Nej, men så här. Ja. Vart är han? Hitåt är det ju. Kom hitåt, hitåt. Många har ju sett, ni har redan sett mitt hus. Nej, det kanske ni inte har gjort det. Nej, ni har inte sett mitt hus. Men ni på livestreamen har sett att jag börjar bygga ett hus. Ni som har sett mina livestreams. Och ja, det här är mitt hus jag håller på och byggt. Ni som inte har kollat på mina livestreams, jag har byggt ett hus. Och Linus planterar i min trädgård. Ja, det är bra att man har slavar. Pigor heter det. Och ja, jag har lite kvar att göra på huset också. Men nästan klart. Och jag tänkte att planen är ju att Linus, du skulle se det här. Här ska det stå ett till hus. De ska gå upp hit och svänga här. Så att man har en liten gränd att gå på här. Mm-hmm. Typ det är det med mellanhusen. Mellanhusen, ja. Det. Och sen kommer det här bli som en liten inhägnad område här. Där man kan typ, det har min lilla farm av potatis och grönsaker och morot och melon och träd. Odlar du päron? Jag odlar inte päron. Detta är ju päron. Nu går vi. Ja, men det är mitt hus. Vi kan gå in och kolla också. Här har det hänt väldigt mycket. Woohoo! Det är tomt! Okej, vi går ut här Ron igen innan det blir pinsamt för folk. Hej Lillus, jag kom ut på bakgården. Kom, nu går vi vidare in i mitten. Jag kom på att du ska få visa dem en grej också. Visa dem vad? Du ska visa dem din teknik när man minar diamonds. Och se hur någon kanske kan få något tip. Det är väldigt smart faktiskt. Eller ja, många kanske redan vet det. Men jag visste inte om det. Okej! Okay? Creative-spelaren har talat. Man mine diamonds på kol-leven. Finns kol på alla levelar? Ja. Pinsamt. Ja, men tillbaka! Ja, men då minar man ju mine diamonds där. Okej. Okay. Ja, Linus har berättat hur man minar på ett smidigt sätt. Och Linus... Take it away! Jag lämnar över ordet till Linus. Bli inte rädda för honom. Hi kids. Nej, vänta va? Nej, det var inte va? Jo, men diamanter. De spanas i sån här klumpar. 2x2. Minimum i så fall. Och för att spara tid och sådär. Och inte mina överallt som i det här rummet till exempel. Så ska man bara mina i närheten. Och det här är då matematiskt uträknat. Vad som är enklast. Och det är då med tre block emellan varje gång som vi ser här nere. Bara snabbt. Vi har rätt många gånger här. Mm. Så det blir lite som enast tredje, för då om man minar här. Och ser man diamant på höger sida, då minar man nere. Och om man minar... om man minar något här emellan så får man ju också det. Men det slösar ju tid för man ska hugga massa sten. Om man minar här så hittar man inte det. Men... Då hittar man inte den som är på mitten typ. Nej. Och dessutom så är detta redan taget. Ja. Ja, så för att förenkla det då. För jag gillar att förenkla saker. Mina så här. Lämna tre block. Mina rakt fram. Lämna tre block. Mina rakt fram. Mm. Och på rätt y-level. Vilken ny level är det du spanas? Y. Eller de spanas här upp, men Y. Vad som helst. Y. Y. Men vilken nummer? Y11. Y11. Ja. Y11. Y11. Spanas diamonds. Y11. Och då kan ni göra såna här gånger med tre gånger. Lämna tre, minar åt fram. Lämna tre, minar åt fram. Då bara köra på. Så kan jag... Man har gjort det. När man har gjort ett tag på den här nivån så går man ner till nivå 6 och man hinner nästa. Ja, och jag kan garantera att ni kommer hitta diamonds, jag lovar. Mm. Det är garanterat en diamond här. Mm-hmm. Det, vi har fått så sjukt mycket diamonds av det här. Vi har typ spelat i, vad kan vi spela i, typ bara 3 dagar och så runt uppe. Vi har fått as mycket. Alltså jag har full armor. Ja, där har Linus lite också, bara för att skryta. Och jag har, du vet inte hur mycket tools jag har, vilket du kommer irritera på i min video sen. Jag har också 2 picks. En med fortune 3 och en med vanlig och sen så ett svärd.
Okay. Och så typ pilbåge. Men fast jag har både en tjontade. En med Fortune, en med... Ja, alla en tjontade. Stiltorch. Ja. Har du Fortune? Ja, Fortune 3. Ooh, pro. Ooh, jag fick hade tur att få den. Effektivitet, IV, oförstörbar 3 och rikedom 3. Ja, fick jag. Så, awesome! Nej, jag vill inte röra den. Okej, okay, den kanske inte är så fin. Den här fin. Nej, jag vill inte röra den. Och vi har kommit till The Nether. Vilket Jakob. Jakob dog med full diamond armor i The Nether. Han kunde få tillbaka armorn, men den här killen Jakob, Kromi alltså, han är så smart. Så han går in i Nether. Men han är dött nu då. Så han går in i Nether. Så tänker han bara, jag är hungrig. Jag går ner och gör mat. Så går ner och gör mat. Kommer tillbaka, ska gå och hämta sina grejer. Men grejen är inte där. Men vad konstigt, för grejerna försvinner ju inte när man dör efter ett tag. Så Jakob, det var inte så smart. Vi ska slå dig hårt. Ja. Du förstörde våra normer. Du förstörde våran själ. Du förstörde vårt land. Du förstörde månen. Den är bara halv. Kolla, månen är halv. Han förstörde månen. Okej, okay. Men ja, det var en liten uppdateringsvideo. Tack för att ni tittat. Glöm inte att titta in Fruit 7 Ninjas YouTube-kanal. Den kommer ligga i description. Så, Linus. Vill du säga något kul innan vi stänger av inspelningen här? Päron. Päron. Det där är potatis. Det är päron. Skåningen vet inte vad päron och potatis är. Så vi stänger av inspelningen här nu. Tack för att ni tittat. Hej då! Så hej då. Tack för att ni tittade på ännu en video med SSG Wins. Glöm inte att gilla videon, kommentera videon och dela videon med era vänner. Tack för att ni tittade och vi ses i nästa video. Ciao!